Okay, sister. Eva Maria Olena skulle väga sig efter ett långdistanslopp. Tyvärr så visade vägen endast vikter som var över 100 kilogram. Då kom tjejerna på den goda idén att väga sig två och två. Så Eva och Maria, alltså Eva och Maria, vägde 124 kilogram. Eva och Lena, 118. Och Maria och Lena är ju 130. Okej, okay, vi ska lösa vem som, hur mycket vägde var och en. Okej. Okay. Om vi multiplicerar, och det här är ju ettan, tvåan, trean. Om vi skulle multiplicera den här med negativ 1 så har vi e plus m är lika med 124. Så har vi minus e minus l är lika med 118 negativ. Så den här är 0. Så har vi m minus l är lika med 6, 0. Det är bara 6. Okay, skillnaden mellan dem är 6 kilogram. Vi kallar den här för 4. Men ni ser att vi har också m plus l i trean. Så har vi m plus l lika med 130. Jag ska använda den, trean. Sen har vi m minus l är lika med 6 i fyran. Så om jag ska addera den så har jag 0 där. Så har vi 2m är lika med 136. Dividera med 2, dividera med 2. Så är det m är lika med 6 där, 68 för Maria. Det här är Maria. Okej. Okay. Så om jag vet Maria så jag kan också lösa Lena. Så jag ska använda Maria plus Lena är lika med 130. Det är ju Lena nu är 130 minus Maria. Så 130 minus 68. Så får vi 2. 6. 62 kilogram. Lena. Jag måste skriva kilogram där. Lena. Okej. Okay. Och då kan vi läsa även Eva. Så har vi Eva plus Maria är lika med 124. Så Eva måste vara 124 minus Maria. 124 minus Maria är ju 68. Så har vi 6 är 11, 56. Eva är 56 kilogram. Eva.